Hallå där, här är jag Emma igen och idag så tänkte jag spela in en vlogg på svenska, obviously. jag har inte spelat in, gud, det här känns så himla spontant, jag känner inte att jag har planerat så mycket. Jag börjar tänka på det nu, jag vill tänka på det ett litet tag tillbaka att jag vill spela in en vlogg, men det har bara inte blivit så. Och till och med nu idag, jag började tänka på det lite nu då på morgonen, men så kände jag samtidigt, ska jag? Nej, jag har bara haft en känsla den senaste tiden att jag inte typ, att jag inte orkar spela in vloggar, okej? Okay? Jag är inte på humör typ att dela med mig av mitt liv på det sättet. Det känns enklare att spela in videos här där fokusen är på, alltså typ en haul, ju fler med, då är fokusen på att jag ska visa upp kläder, ju fler med, eller träningsvideo, då är fokusen på att jag ska träna. Ju fler med, det är fokuserat lite grann på någonting annat och sen kanske jag slänger ut med någonting personligt medan jag gör de grejerna. Sådär. Medan en vlogg, då handlar det mer bara om vad jag, eller mina vloggar i alla fall, handlar mer om vad jag tycker och tänker just nu och vad jag tänker att jag ska göra under dagen och kanske om, lite om hur mitt liv är just nu så där. Jag vet att mina vloggar inte är de mest underhållande och sen är jag babblar som fan nu. Men jag har bara känt det senaste tiden att jag inte har haft lust att typ dela med mig, och det känner jag nu också. Jag är bara så himla rädd att jag bara kommer lipa. För jag har varit deppig det senaste, okej. Okay. Alltså jag gråter varje dag. Vissa dagar kanske jag bara släpper några tårar. Och kan fokusera på annat. Medan andra dagar så gråter jag till och från hela dagarna. Och sen andra dagar kan det kännas bra halva dagen. Jag känner mig positiv, motiverad. Och sen andra halvan av dagen är bara skit. Jag känner mig jättenere. Jag har inte spelat in en vlogg sedan detta hände. Men skitsamma, nu spelar jag in en vlogg då. Den får bli som den blir liksom. Mina vloggar blir alltid som de blir. Men jag bara säger att jag kommer vara lite deppig till och från. Eller så kanske jag bara är deppig nu. Och så kommer det kännas bra resten av dagen. Who knows, okej? Okay? Men sen min senaste vlogg, jag minns inte riktigt när jag luktade, jag tror kanske till och med jag spelade in den vloggen efter att den här incidenten hade hänt. Men jag spelade in den vloggen då så hade jag ingen aning om att detta hade hänt. Jag tror det kan ha varit någonting sånt, jag vet inte. Skitsamma, jag har inte haft lust att spela in vloggar, för jag känner mig deppig. För kolla här, okej, här är jättestökigt, okej. Jag har inte gjort i ordning där under, okej. En del av grejerna som ligger där låg där uppe innan. Skitsamma, jag har gjort en liten minnesplats här, som jag in, okej. Okay. Hashtag just saying, Malin älskade, ifall hon filmade så brukade hon filma in, eller alltså så här zooma in och zooma ut en massa, och jag har typ videos där jag blir irriterad på det. Malin, sluta zooma in! Sluta zooma in och ut. Det här är en liten minnesplats jag har gjort. För att jag har en syster, en lilla syster som heter Malin, som jag har inte haft kontakt med henne sedan 2018, för då ställde jag till med bråk med henne, eller jag bråkade med henne. Och sen efter det var jag bitter och hon flyttade till Spanien någon eller några månader efter det liksom, och vi fick aldrig upp kontakten igen efter det liksom. I början var jag bitter som sagt var. Levde ett liv där i Spanien då typ. Men sen på senare år har jag inte känt liksom någonting emot henne sådär. Förutom att jag vet inte, jag bara inte känt ett starkt behov av att jag borde ta upp kontakten med henne igen. För jag kände att hon levde sitt liv i Spanien. Alltså den enda som uppdateringarna jag fick var typ från mina föräldrar ibland. Och jag bara, det jag hörde var att det kändes som att hon levde ett så annorlunda liv från det livet jag levde.
Jag bara kände, alltså kärlek har alltid funnits för det liksom. Vi var nära varandra när hon bodde i Sverige innan. Men jag bara kände att hon lever ett annat liv där borta nu och jag lever mitt liv här. Jag kände bara inte ett starkt behov av att försöka få upp kontakten med henne. Men jag kände alltid att jag vill få upp kontakten med henne en dag, okej? Okay? Av alla... Vi är så himla splittrade i min familj. Alltså jag har flera syskon, men det var ändå henne liksom som jag var närmast under längst tid av alla syskon jag har liksom. Så jag hade alltid förhoppning om att vi skulle få upp kontakten igen. Men jag kände ingen stress liksom. Hon lever sitt liv, jag lever mitt liv. Liksom sådär. Jag tänkte att hon levde loppan i Spanien liksom. Sådär. Plus att jag är så jävla dålig med pengar. Jag kan inte spara liksom. Jag hade inte haft råd att åka ner och hälsa på henne och sådär. Och hon ville aldrig komma till Sverige. Och hon gillade verkligen inte Sverige liksom. Hon kom bara under de åren, typ 5 åren eller vad det blir. 2018 flyttade hon dit. Och så tog hon sitt liv. Har jag nämnt det? Jag har ens kommit fram till det. Malin är död. Hon tog sitt liv den 23 november i Madrid, okej? Okay? Ja, men hela hon kom aldrig, hon kom bara till Sverige några få gånger och det blev inte att jag träffade henne någon gång. Ibland var det för att jag inte ens pratade med mina föräldrar då. Så bara blev det inte av, okej? Okay? Jag minns, den senaste gången hon var i Sverige var på hösten 2022, eller vad, ja, 2022, hösten 2022, då minns jag mina föräldrar sa att hon var hemma. Och så skulle vi gå på Halloween på Liseberg. Och så skulle jag träffa 2 andra i min familj som inte jag träffat på väldigt länge. Och så tänkte jag lite grann och undrade om Malin kom där också. Men jag uttryckte inte ett behov av att jag hade gärna velat träffa Malin. Utan jag tänkte, skulle den frågan komma upp från mina föräldrar, hej. Går det bra ifall Malin kommer med? Då hade jag bara, ja, det går bra. Och så skulle jag prata med henne som Malin. Men den frågan kom inte upp. Och jag tog inte upp det heller. Men jag minns att jag tänkte det där på Liseberg. Ja, Malin är i Sverige nu. Eller liksom så här. I alla fall. Jag trodde att det var allt där vi skulle träffas idag. Men jag kände ingen stress. Hon levde sitt liv. Jag är skitsamma. Men ja, men i november förra året så tog hon sitt liv. Hon hoppade från 6:e våningen från en balkong på ett hotell i Madrid. Okej. Och jag har inte haft kontakt med mina föräldrar det senaste halvåret. Så försökte de få kontakt med mig, men jag vill inte ha kontakt med dem först. Men så fick jag reda på nyheterna på ett annat sätt. Och nej, det var så jävla total chock, okej? Vad säger jag? Overkligt liksom. Jag hade ingen aning om att Malin gick runt med såna tankar, okej? Alltså, de sa att någonting hemskt hade hänt liksom, men de ville inte säga om vad liksom. Men så började jag tänka bara, tänk om någonting har hänt Malin, sådär. Och sen av personen jag fick reda på bara, ja, någonting har hänt Malin. Och det var, jag antog det värsta, så jag bara, ja, är hon död eller? Ja! Hon är död, och jag bara... Hur? Och så säger han, självmord, alltså det var så här, det var det sista... Det var det sista jag tänkte på. Det fanns i min, men som sagt, jag har inte känt Malin de senaste åren. Men liksom själv fanns inte alls på kartan. Alltså när de sa någonting har hänt. Och jag började tänka bara, åh, tänk om någonting har hänt Malin. Hon var med i någon bilolycka. Eller hon, you feel me? Vad har hänt? En olycka tänkte jag definitivt. Liksom själv fanns inte på kartan. Okej? Okay?
Skitsamma. Så, sen dess då så har jag inte mått bra helt enkelt, okej. Men det har varit väldigt mycket upp och ner. Jag har haft en period där jag kan ha haft dagar då det mer eller mindre känns nästan normalt. Men då, så kanske jag har haft en stund då jag kanske har gråtit i några minuter liksom. För jag lovar dig, jag gråter varenda dag som Malin då. Men vissa dagar har varit bättre som sagt var. Och de dagarna då det har känts bra och jag har känt mig glad. Alltså då uppskattar jag det så himla mycket. För man blir så jävla, man blir så trött på att vara ledsen så himla länge och deppig och sådär. Har deppiga tankar själv. Skitsamma, jag vet inte vad jag vill komma med detta. Det är typ därför jag inte orkat uppdatera mig. Men nu har jag uppdaterat. Alltså nu tror jag en del av er kanske redan visste om detta. För jag har uppdaterat om detta på sociala medier. Typ Instagram. Alltså jag pratade lite om det i mina engelsktalande videosar också, okej. Men jag har inte gjort en vlogg, jag har inte pratat om det så här på svenska. Okej. Men så är det, okej. Skitsamma. Men jag har gjort en minnesplats där till Malin, okej. Så det där är en gammal bild på henne som hon tog typ 1 eller 2 januari 2018. Tog hon i lägenheten jag bodde i då. Tog hon den på sig själv. Och jag har till och med video på där hon sen säger efteråt bara, du måste ta bort de här bilderna Emma. Så säger jag, nej, kommer jag inte göra. Men jag tycker hon är jättesöt på den bilden, okej. Men de sista åren som jag hängde med henne, så hon ville inte vara med mycket på kamera och på bilder och sådär. Så jag har en del videos med henne, men då är hon bara i bakgrunden liksom och pratar, för att hon gillade inte när jag filmade henne. Sådär. Så nu är Malin här efter 100 år och vi käkar. Hon käkar färdmat. Jag filmar inte det, Malin i ansiktet. Malin bara, fan jag vill ju den här gången. Och jag käkar färdmat och vi kollar på, vad heter det? Stadsväktarna. Tunnelbanan heter det. Vi kan väl ta bort bilden. Nej, nej. Så. Hej, vad fan? Så att nu är klockan 6:10 och jag står här och sover in, Malin! Det gör jag inte. Och jag står här och viker tvätt, för jag har tvättat klart. Jag och Malin har ju ätit mat, som sagt, vi har tagit varsin pudding och jag är supermätt nu, Malin, vad säger du? Okej. Och jag tänker efter den här tvätten ska jag gå på toa och sedan så ska jag ringa tjommen och höra hur det går med Mio och så, eller jag ska facetima. Se om bebben är vaken nu, för att jag tror det är dags att göra det nu vid 6-tiden, för det kan hända att inte hur länge till han kommer vaken. Eller han brukar ju sova typ vid 9-tiden. Så det här potterspelet som jag pratade om tidigare har tydligen kommit, så om tjommen stannar ytterligare en natt så kommer Malin min syrra och hämta det. Så ska vi spela det sen. Så det ska bli superroligt faktiskt. Ja, men så är situationen. Jag vet inte om det händer så mycket mer idag. Vi ska alla kolla på How to be single. Vill du kolla på den? Men det är en gammal bild på henne. Så och skitsamma, sen så har jag lagt lite grejer liksom. Det här är en gris som jag gav henne som hon gillade väldigt mycket när hon var yngre. Och sen så här är lite grejer som hon typ har målat och sådär. Som jag sparar på av någon anledning. Och så, jag tänder ett ljus där för henne. Jag tänder ljus där för henne varje dag på min minnesplats också. Och så är det lite souvenirer där som hon har gett mig. Och sen så har jag en kasse där med grejer också som är, som jag har sparade från henne sen tidigare. Men som jag har inte gjort någonting med den kassen. Jag tänker jag ska lägga några av de grejerna typ i en låda. Jag vet inte, har de där. Jag vet inte. Det är work in progress, okej. Eller jag känner typ att minnesplatsen är mer eller mindre färdig där. Nej, men jag tänder ljus där för henne varje dag. Så, by the way. Vad är det
För då, det är fredag idag. Jag får inte prata alldeles för länge. Jag har redan pratat 13 minuter. Fredag idag. Klockan är snart 9. Det är pruttväder ute. Det regnar. Jag hade faktiskt tänkt att åka och besöka Malin idag. Åka till kyrkogården där hon är begravd. Hon är begravd i Göteborg. Så det tar typ 2 timmar för mig. Och jag bor ju i Vänersborg. Så det tar typ 2 timmar för mig att åka och träffa henne. Men träffa henne. Jag träffade henne inte. Jag bara åkte hennes grav, okej? Men alltså hon är begravd på en kyrkogård som inte är så långt ifrån där jag bodde innan. Och när jag, där jag bodde innan och där hon brukade komma och hälsa på mig. Så typ när jag åker bussen där så kan du känna så här, ja, den här bussen åkte jag och Malin. Eller liksom här hängde vi liksom, för jag bodde här och hon kom ofta och hängde hos mig liksom. Ja, så jag får nästan ut mer av att åka till Göteborg och vara i Göteborg, liksom åka buss och sådär. Jag får nästan ut en större känsla bara av att åka runt där i Göteborg. Liksom en känsla av att här har Malin varit, liksom här brukade vi hänga typ. Men alltså när jag väl kommer till kyrkogården så känns det liksom, kan det kännas lite tomt sådär, för att här, den här kyrkogården har jag aldrig kopplat till Malin innan liksom, you feel me? Malin har aldrig varit här innan. Men nu så ska det här vara en plats liksom där man ska minnas henne typ. Men det finns så många andra sätt att minnas henne på också, okej? Okay? Men jag vill ändå besöka hennes grav, okej? Okay? Regelbundet liksom. Se till att det är lite fint. Sätta dit något nytt ljus eller lägga en blomma sådär. Så jag hade tänkt att göra det idag då. Men det är sånt skitväder ute och jag hade lite skitmorgon med min son idag också, om jag ska vara helt ärlig. Alltså motivationen var liksom inte här uppe. Och just det, sen också när jag vaknade och kollade nyheterna lite grann så stod det att det typ var så här. Någon rök på centralstationen i Göteborg, så det var tillfälligt stopp i all trafik i Göteborg. Men sen när jag kollade senare så verkade det som att saker och ting hade kommit igång igen, men att det fortfarande var lite förseningar och så. Det hade säkert gått bra att åka till Göteborg då, men jag bara kände att jag orkar inte sätta mig i någon smet trafikmässigt liksom, när jag egentligen inte måste åka till Göteborg idag. Men det är skitväder. Jag var där för 2 veckor sedan på Malins födelsedag och då var det också skitväder och regnade jättemycket. Och då var det jättelerigt där på kyrkogården. Nej, det var ganska deppigt faktiskt. Och jag frös ihjäl, och även nu när jag var ute då så märkte jag liksom när jag var ute en stund att jag klätt mig för lite. Det var så jag hade tänkt att gå klädd när jag träffade, när jag skulle åka till Malin idag också, eller hennes gravplats om man ska säga. Nej, så det blev, jag bara fick ångest över hela grejen, så jag åker inte dit idag. Men min plan är att åka dit imorgon så här, för det ska vara soligt och bra väder imorgon. Jag helgar för mig själv. Jag åker dit imorgon istället och hänger. Okej, okay? Vi får se hur mycket jag hänger. Det är problem, det finns ingen toa där. Och det tar ju redan 2 timmar för mig att åka dit. Och sen tar det 2 timmar att åka hem, you feel me? Ja, skitsamma. Ja, just det. Malin blev 24 år gammal. Hon är född 1999. Okej. I alla fall. Så det var min plan för idag, men det blir att jag stannar hemma istället och spelar in en vlogg här nu. Någon dag kanske jag kan spela in en vlogg, och så kanske ni tänker, varför kan du inte spela in en vlogg imorgon? Då ska du ju faktiskt ut och göra någonting, för jag spelar ju bara in hemma. Am I right? Okej. Okay. Det blir lite äventyr om jag spelar in en vlogg imorgon istället när jag åker och besöker Malin på... Åker och besöker Malin på kyrkogården? Nej, när jag åker och besöker hennes grav. I know, men jag bara... Jag vet inte. Jag orkar inte göra det just nu, okej? Okay? Är det för mycket att filma på kyrkogården? Jag vet inte. Jag bara känner, jag gör inte det. Nu blir det en vanlig hemma Emma-vlogg här istället, okej? Okay? Men så vad händer hos mig idag? Jag vet inte. Det blir tråkigt. Jag ska sitta och spela tv-spel nu. Och jag ska dricka min stora kaffe här. Som kommer göra så jag blir dålig i magen. Nej, men jag lägger bara en skvätt vatten
Och sen så lägger jag socker, vaniljsocker och fryskaffe och blandar det. Och sen fyller jag resten av glasen med mjölk och en skvätt grädde. Så det är ju ganska mycket kalorier i den där. Nej, men det är min frukost då. Och nu ska jag spela tv-spel. Sen ska jag ju jobba lite, städa lite i lägenheten. Kanske spela in någon video till YouTube utöver den här då. Eller ska jag bara spela in den här till YouTube idag och så gör jag lite vad jag vill idag. Ska jag ha en sån lyx idag? Tänker jag ska baka bröd. Det har jag tänkt länge, men jag funderar på ska jag göra det idag. Jag ska spela in virus här. Nej. Vi får se. Nu ska jag dricka min kaffe och spela tv-spel. Jag ska spela Red Dead Redemption lite. Och så ska jag spela lite Fortnite och förhoppningsvis gå upp i rank lite grann. Hehe. Okej, så klockan är... Här är det blaka. Klockan är faktiskt 11. Så jag har suttit här i 2 timmar. Det blev väl att jag spelade tv-spel för länge. Det var bara att jag satt väldigt, väldigt länge med telefonen. Japp. Men det sista jag tänkte göra nu innan jag lämnar telefon är att göra lite språklektioner. Jag har Duolingo, det har jag hållit på med sedan hösten, eller slutet av 2022. Tror jag, ja, 2022. Då började jag lära mig, jag har sedan typ ett år innan det så har jag velat lära mig språk. Och då började jag lite med koreanska, vilket jag känner var alldeles för svårt egentligen, men jag blev så kär i Squid Game, okej? Okay? Så jag började kolla på lite koreanska serier och sådär. Men då kollade jag mer på så här, följde lite Instagram-konton där man kunde lära sig. Och så kollade jag på videos här på YouTube, tror jag. Där man kunde lära sig liksom. Och så skrev jag ner en massa. Men vad kommer jag ihåg på korean? Jag kommer inte ihåg så mycket nu. Jag lärde mig aldrig riktigt bokstäverna. Anio haseo, vad betyder det? Typ hej, god dag eller någonting. Gamsa hamnida, no, nej, hur var det? Gamsa hamnida. Jag tror det betyder tack eller någonting. Och sen kollade jag på lite så här koreanska serier. Vad var det mer? Det var något svärord de typ sa ofta. Korean. Nej, jag kommer inte ihåg. Det har jag lagt på hyllan. Jag har koreanska med i min Duolingo-app här. Men i alla fall, när jag väl skaffade Duolingo så var det för att jag ville lära mig turkiska. För det tänkte jag kunde vara enklare. Plus att jag gillade en kille. Jag träffade en kille till och från i typ 1,5 år. Och han var från Turkiet, men han hade bott i Sverige. Alltså han kom till Turkiet när han var barn, typ tidig tonåring. Men han pratade liksom ren svenska. Så det fanns inget behov av mig att lära mig turkiska egentligen. För han pratade bra svenska liksom. Det var bara att jag var så kär typ i honom eller i Femi. Jag vet inte, jag tror ifall jag blir kär i någon som kanske är från ett annat land, då kommer jag vilja lära mig det språket. Men i alla fall, jag ville ju ändå lära mig språken då. Och jag tänkte turkiska kommer nog vara enklare. Och jag tänkte det kunde vara kul att impa på honom. Men det, han var inte impa på det. Om någonting så blev han typ... Det var som att han blev obekväm att jag ville lära mig turkiska. För, just för att han gillade inte mig på det sättet. Lika mycket, och därför förstår ni, tänk att... Ja, jag förstår, ja, skitsamma, jag förstår lite grann. Han blev lite obekväm att jag ville lära mig turkiska. Han såg det inte som något positivt, tycker jag. Skitsamma. Men jag lärde mig bara turkiska där ett tag på Duolingo-appen i typ 2 månader. Men sen inför det nya året 2023 så bestämde jag mig för att jag tänker börja utforska andra språk på appen. Det har ju dock gjort så att nu har jag inte tränat turkiska på länge. Alltså Jufemi, jag tränar olika språk här på appen nu. Och det gör ju så att jag inte liksom kommer in i språk till 100%. Det blir bara att jag lär mig så här små ord från alla språk. Men skitsamma, jag bryr mig inte liksom. Jag har inga planer på att resa det närmaste. Och jag har ändå ingen att kommunicera med på de språken jag håller på att lära mig på. Så att kanske om det blir att jag en dag kommer ut och reser, så kanske jag känner ett större behov att okej, jag ska träna lite mer på detta språket nu. En grej är att jag har spanska här. Spanska är nog det språket här på Duolingo-appen som jag har tränat på mest. Och den lilla tanken var för Malin. Okej, för att hon bodde i Spanien. Jag tänkte bara... Ja, jag kommer säkert träffa Malin någon dag. Då ska jag impa henne här och visa att jag har lärt mig massa spanska nu.
Jag för mig när Malin, jag tror Malin läste spanska i skolan. Jag läste inga extra språk i skolan, jag läste bara engelska. Men det höjde jag mig dock mitt betyg på. I alla fall. Men jag tror Malin läste spanska i skolan och jag tror hon brukade gå runt och säga så här. Hola, ¿qué tal? Mi amo Mali. Jag för mig, hon brukade typ gå runt och säga sådana meningar ibland. Japp, i alla fall. Men nu kommer jag aldrig få ha den konversationen med Malin. Skitsamma. Spanska ligger högst upp. Och det gjorde det, innan Malin stöd också. Vad är det jag pratar om? Men spanska ligger högst upp. För det är det jag tycker jag har flyttat på bäst med att lära sig. Men turkiska ligger ändå på andra plats. Trots att inte jag har tränat turkiska på flera månader. Så ligger turkiska högst upp just för att jag tränade så mycket turkiska där i början. När jag hade Duolingo. Sen har vi tyska, italienska, danska, norska. Det är väl de jag tränar på mest. Och sen liksom de här nedanför här har jag inte tränat på mycket alls. Okej. Okay? Men jag tänkte det kunde vara kul. Nu vet inte jag hur ljudet och så här blir för YouTube. Blir YouTube triggad av Duolingo-ljudet? Kommer YouTube så här känna av bara. Du har ljud. Från en app här, för man ska ju inte spela musik i bakgrunden av sina YouTube-videos, för då kan videon liksom blockas i vissa länder och jag kan tjäna pengar och sådär. Är det samma sak med Duolingo? Kan YouTube snappa upp Duolingo-ljuden här och känna av att kolla bakom ljusen fortfarande är tända? Jag tror jag kommer behöva byta de ljusen sen, de kommer inte hålla hela dagen. Skitsamma, nu har jag italienska igång här. Och just det, jag har en streak på 461 dagar. Dock så har jag missat. Jag tror jag har missat. Sen jag började med Duolingo så har jag missat 3 eller 4 dagar. Men då finns det så här att man har en sån här. Så här. Freeze. Grej som man kan frysa. Så det har jag gjort några gånger. Så jag har inte. Här ser vi i december hade jag en dag. Ja, då missade jag på min födelsedag. Där missade jag. Och sen i november också. Ja, det var ju dagarna här jag fick reda, när fick jag reda på att Malin hade tagit sitt liv. Hon tog sitt, ja, jag tror jag fick reda på det. Ja, på söndagen fick jag reda på det. Den 26. Så då tappade jag bort mig lite granna där. Jaha, okej. Okay, här tappade jag bort mig i slutet av oktober. Skitsamma. Okej, okay, 4-5 gånger kanske jag tappade bort mig då. Men jag tänkte, ska jag köra en lektion här? Ska vi se på mina skills? Okej. Okay. Nu kör vi italienska här då. Då startar jag 5 hjärtan så jag borde klara den här lektionen jag ska göra nu. Ska vi se. Men jag kommer inte visa så här då, ni får höra liksom. Zurigo. Balcone. Estate. Sep. La tua ragazza è svizzera. La tua ragazza è svizzera. Estate. Vänta med. Facile. Zurigo. Affitto. Esta. Sì, perché la mia amica Anna è svizzera. Sì, perché la mia amica Anna è svizzera. Io parlo italiano. Italiana. Tu parli tedesco. Zito. Zito. Anche io vado in Svizzera ogni estate, ma di solito vado a Lugano. Tu vai a Zurigo perché hai un'amica svizzera lì? Sì, io vado a Zurigo e parlo tedesco. Okay, här kommer det lite svårare, jag måste typ gå igenom orden lite grann. Io. Mario. Tu vai sempre a Zurigo con la tua amica. Tu vuoi andare in Svizzera ogni estate perché parli tedesco, vero? Perché? Par tedesco, vero? La ragazza. Raga tua. Vai a Zurigo, vero? Va a
Fantastico. Io vado in Svizzera ogni estate. Ogni. Fantastico. Io vado in Svizzera ogni estate. Ogni. Lugano. Vai. Ah. Här vet jag inte. Åh, oh, det var rätt. Si. Io. Vado. A. Zurigo. E. Parlo. Tedesco. Io. Vado. Io. A. Vado. In Svizzera. Ogni. Här kan jag fel. Ja, Anke, io. Io. Oj, nu vet jag inte. Anke, io. Vado. Vado. Svizzera. Ogni estate. Åh, nu blir jag blir så här typ nervös. Okej, vad är det detta? Anke io vado in Svizzera ogni estate. Anke io vado in. Anke io vado in. In Svizzera. Svizzera. Ogni estate. Så. Jag skyller på att jag var nervös. Okej, för att det här tog lite längre tid än vad jag hade tänkt mig. Ja, jag klarade lektionen. Okej, och min streak fortsätter. Så, det var det. Jag har ett paket upp nu här faktiskt. Här från H&M. Som levererade till min dörr. Jag har beställt en väska som jag tänker att jag ska ha i sommar. H&M hade 25% rabatt nyligen på en vara, plus att jag hade en 25 kronors kupong. Så jag fick den här för typ 150 kronor någonting. Det skulle kosta 229 egentligen. Oj oj oj, bandet ser lite kort ut. Vad är detta? Det är ingen sån där, det är ingen sån hake på den här. Oj, men jag vet inte, det kanske är lite modernt nu att ha väskan liksom lite högre upp. Jag tycker det var många väskor som är så i alla fall, har jag sett på H&M. Men nu är den ju inte lika secure nu när jag flyttar. Eller jo, det kanske den är. Spännande. Ska jag ta och testa den på mig och se hur den ser ut, men snöret ser väldigt kort ut. Mm. Ja, sängen är jättestökig. Jag börjar faktiskt bli varm också. Där nervös. Nej, jag gjorde Duolingo. Okej, ta med den här lite. Ja, nu kan jag också visa vad jag har på mig då. Den här är från H&M. Den är ny. Köpte den på rea för 30 eller 40 spänn. Tycker den drar åt sig lite mycket damm dock. Och jag har en känsla av att den kommer så bli ganska sleten ut efter några tvättar. Och de här är också från H&M. Lite stora, men de funkar. Och det här är de enda bekväma byxorna som jag har redan nu, det är därför jag har dem. Men annars kommer det här vara ett par söta byxor att ha på sig till sommaren, tror jag. Ja, nej men jättekort i den här väskan. Nej men det är det här jag menar, jag tycker det har varit när jag har kollat på H&M. För det är från H&M jag har köpt mina, när jag bara skojar, från förra året så köpte jag, var min sommarväska från Lindex. Men den blev lite sleten. Jag hade den hela sommaren i princip varje gång jag skulle ut. Och den blev lite sleten plus att den blev lite sketen, så jag tänker jag tvätta den. Men då förstördes typ banden bara. Skitsamma. Jag tar kvar den väskan. Men året innan det så hade jag en väska från H&M, tror jag. Skitsamma. Nej men jag tycker det har varit mycket väskor att de sitter liksom såna här väskor. Och jag trodde det här skulle vara en sån väska som gick lite längre ner. Men det här, det kanske är det här som är... Moden nu. Ser det jätte... Nej, men det ser väl inte så konstigt ut.
Det är det här som är moda, att väskan sitter liksom lite högre upp sådär. Nej, men det här tänker jag ska bli min nya sommarväska då. Den här kommer jag på mig varje gång jag går ut på sommaren. För det här tycker jag passar med det mesta. Och på sommaren så har jag oftast, försöker jag på mig lite ljusare kläder oftast också. Och den här ser liksom lite strandig ut. Vänta lite. Här är en annan väska jag har från H&M som jag använder under hösten mest. Och nu också antar jag, för jag har inte börjat använda så ljusa färger än. Men det var den här längden jag ville ha lite grann. Den här längden gillar jag mer. Den här väskan har jag faktiskt haft i några år, men den är lite sleten, men absolut. Den här kommer funka ett tag till, tror jag. Och den här används mycket. Och det är så himla konstigt, för när jag går in på min H&M-app och jag går in... jag har en flik färdig då, för jag antar att jag har kollat på det mycket det senaste. Jag har en flik färdig där det står väskor. Och på bilden så är det den här väskan, fast en vit väska. Men när jag går in och kollar på väskorna på H&M så finns det ingen väska. Alltså den här väskan tror jag inte ens finns kvar. Och den vita versionen av den här väskan finns inte heller kvar. Så det är lite fake reklam, de har bara satt en bild där och de skiter i ifall den väskan finns i lager fortfarande eller inte. Men det är, det är den här längden jag hade tänkt mig lite grann, lite mer. Men ja, jag får hänga med i modet då. Ha en sån här kort väska. Det som är jobbigt är ifall det typ är en varm dag så hänger den här väskan så här, så gör det så att det typ blir mer svettigt här. Jag bara hittar ursäkter. Jag får anpassa mig mot vad som är modernt nu, okej? Okay? Att väskorna sitter lite högre upp. Nu har jag bara gått till en annan del av lägenheten, men jag tror jag ska städa lite. Min lägenhet är ganska så stökig. Nu faktiskt. Jag har lite jobb jag kan göra på datorn också. Jag känner inte att jag har energin att försöka spela in någonting nu. För som sagt var lägenheten ganska stökig. Så jag behöver ju ändå göra i ordning den. Så då kan jag göra det. Jag kan sitta vid datorn också. Men samtidigt så har jag redan suttit ner i soffan i över 2 timmar. Så ska jag göra någonting nu så kanske jag borde liksom röra lite på mig sista tiden. För min plan är att äta vid klockan 12 igen. För jag äter ungefär var tredje timme. Just det, vad ska jag äta vid klockan 12? Jag kanske tar en fralla med salami. Jag ska ta ut en fralla ur frysen, tänker jag. Jag försöker hela tiden tänka, nu är det någonting annat jag vill uppdatera om här. Men nej, det kanske jag inte har. Jag kan visa kanske lite när jag städar, vi får se. Ska jag filma lite när jag är i ordning här inne, eller? Kolla, jag satte upp hyllorna, jag gjorde det nyligen. Och de blev lite snea, för jag mätte ingenting liksom. Allting var bara på känn. Och det var så där jävla jobbigt, för det var så här att hålen satt liksom på kanten. Ju fler mig här innanför, så egentligen hade det varit så här att jag hade behövt mäta rätt. För det var jättesvårt att få in dem i hålen, ju fler mig. Istället för att det var typ, jag vet inte vad jag pratar om, men de blev lite snea, okej? Okay? Den här blev lite sned och de två blev lite sned. Men de tre tycker jag ser... Okej, ska vi se den här också. Få lite ljus här inne. Är det här ens... Ja, det är ganska stökigt här inne nu alltså. Det är det alltså. Kläder på sängen och grejer. De här byxorna hade jag på mig innan idag. Jag tror de fortfarande är rena. Jag bara får med dem... När jag har varit utomhus några gånger. Då har jag varit ute någon timme varje gång. Här har vi några märken, men det kan man ta bort med vatten. De här kanske jag har på mig när jag åker till Malins grav imorgon. Väskan ska inte vara här inne. Jag ville bara visa den för er. Nej, men jag gillar väskan. Jag gillar väskan som jag köpte, alltså jag gillar storleken, det var exakt sån storlek jag ville ha. Det var bara att jag tyckte att bandet var lite kort. Okej, här har vi lite kläder från när jag har spelat in en haul den här veckan, men de kläderna är rena. För jag testar dem bara i videon. Just det, jag gjorde sönder en galge i morse. Jättekul. Men de här tröjorna köpte jag för 60 kronor styck. 30 kronor styck.
varför vill jag ta den igen då? 30 kronor styck på selfie. Och typ alla ser, är liksom i bra condition eller vad man ska säga. Så nej, jag är jättenöjd med det köpet. Så jobbigt att de har så dyr... Det är så jobbigt att de har så dyr frakt på selfie dock. Det är typ 60 eller 70 kronor i den billigaste frakten. Så när jag handlar där så känner jag att jag måste handla åtminstone för några hundra kronor liksom. Men egentligen hade jag velat göra så här snabba köp. Typ köpa några grejer för 30 kronor. Så vi säger att jag kommer upp i 150 kronor och sen så hade det varit fri frakt på det. Hade inte det varit drömmen. Eller egentligen bara köpa en grej kanske. Åh, jag vill ha en ny väska. Ja, den var snygg. För jag handlar alltid för på avdelningen för 30 kronor. Om det inte är något specifikt då. Min son gillar Fortnite. Så där har det hänt att jag har sökt på Fortnite. Och då kan jag tänka mig att betala lite mer. Samma sak. Jag köpte en Rick and Morty tröja. Och det sökte jag också på Selfie. Och den tror jag fick för 40 eller 50 kronor. Så där är jag också beredd på att betala lite mer. Men annars om jag bara vill ha liksom någon random. Är ute efter någonting. Random typ. Jag vill ha lite mer sommarklänningar. Ja, men då kollar jag liksom på lägsta priserna. Okej. Okay. Jag har smutsigt på golvet. Idag sov jag med en fläta i håret. Är mitt hår lite vågigt eller? Ja, pyttelite vågigt var det. Men man hade kanske inte kunnat gissa att jag har haft en fläta i håret. Smutskläder, smutsig filt, smutsiga strumpor. Den här ska jag slänga. I den halvideon, eller den videon där jag visade upp mina nya liksom toppar, så vill jag på mig ett par shorts. Det är därför ligger en massa shorts på sängen. För jag testade en massa shorts, men jag tycker alla satt för tajt i midjan. Alltså jag har massa shorts, men majoriteten är liksom i storlek S. Och jag skulle vilja påstå att jag med lite mer har storlek M på byxor. Det känns onödigt att kasta allihopa, eller ju för mig skänka allihopa och köpa nya shorts. Okay. Nej, så att jag hade ett dilemma där inför videon. Jag testade en massa shorts som jag tycker alla såg för tajta ut, okej? Okay? Och så har jag bara låtit dem ligga kvar på sängen. Jag försöker byta lakan och så här på sängen varje vecka. Det händer som mest kanske att det går en och en halv vecka och jag inte byter, okej? Okay? Till exempel det här bytte jag i måndags eller tisdags. När jag var yngre, let me tell you, då kunde det gå månader. Där jag inte tvättade mina lakan eller någonting. Men jag växte nog upp i en ganska så ohygienisk miljö liksom. Jag borstade jättesällan tänderna när jag var yngre också. Sådär är vi nöjda tänkte jag säga, men jag ser att det ligger en låda med badkläder här på golvet. Jag och min son var och badade på badhuset här i Vänersborg. Ja, förra helgen var det. Väldigt kallt i vattnet där nu då. Men ja, sovrummet är färdig. Hehe, färdigt. Jag tar och laddar kameran nu sista halvtimme, 20 minuter. Och städar på egen hand i lägenheten, okej? Så, nu är klockan 12.06. Och jag ska äta lunch och jag har bytt kläder.
För att jag blev jättevarm när jag städade. Alltså jag var redan varm typ när jag spelade in mitt senaste klipp, men nej, jag var fortfarande jättevarm efteråt, så jag var tvungen att byta om till något lättare. Skulle dock inte få någon mig sen, ifall jag kommer börja känna mig typ kallare mot kvällen eller när jag har suttit ner en längre stund. Men jag känner att jag varit ganska så produktiv. Jag blev klar med sovrummet. Sen så jag städade lite här och var i lägenheten, tömt diskmaskinen. Satt i en ny disk. Och jag behöver köpa diskmaskinstabletter. Jag har bara 3 stycken eller 4 kvar. Vad mer? Så jag satt igång en tvätt. Jag har jättemycket tvätt. Alltså hela tvättkorgen var helt överfull. Så nu har jag massa höga med tvätt har jag anordnat i mitt badrum nu. Och nu har jag satt igång en tvätt med mörka kläder. Men nu ser jag att det ligger en smutsig mörk tröja på golvet här. Från min son. Ah, ja, skitsamma. Nej men så. Det har jag flyttat på ganska bra. Just det, jag fick ett sms om att jag ska till tandläkaren nästa vecka. Okej. Okay? Nej, inte nästa vecka vill jag säga. Nästa månad. I mars har jag fått en tid att gå till tandläkaren. Japp. Och så är det med det. Och det sista året för mig också där jag får 600 kronor i tandvårdsstraff. Jag börjar känna bara, jag har råd att gå till tandläkaren nästa månad. Men jag tror jag kommer få 600 kronor i tandvårdsstöd. Kanske till och med 1200 kronor kanske jag har. Jag gick inte till tandläkaren förra året, tror jag inte. Alltså det här är typ någon rutin erbjudande jag får nu. Alltså ju fler med att de tillkallar mig. Och så ska jag gå på någon rutinundersökning, tror jag. Men fram tills det år man fyller 29 år i Göteborg eller i Västra Götaland så får man ju 600 kronor i tandvårdsbidrag. Men sen efter det så får man ju 300 kronor. Och jag fyller 29 år i december. Här har vi citronvatten. Och det här är min lunch. Och det här har typ varit min lunch sen några veckor tillbaka, nästan varje dag. För alla. Och salami eller ost. Så ja, så är det med det. Yeah, jag vann en rankmatch. Woohoo! Ska vi se hur mycket. Ska vi se hur mycket jag går upp. Yay! Woohoo! Alltså, det är min son som har fått mig att spela Fortnite, plus att han har varit med och spelat en hel del på min profil, okej? Men ja, jag körde rankbygg, alltså det är det enda jag spelar. Jag spelar mest själv. Det händer att jag spelar med min son eller och hans kompisar, men jag föredrar mest att spela själv faktiskt. Men jag körde rankbygg nu. Men jag gillar inte bygg egentligen. Alltså jag får inte in grejer med att bygga. Så även nu när jag körde rankbygg, jag bygger ingenting. Jag vann en match helt utan att bygga här, va. Men min stil med de här rankmatcherna, jag tycker folk är så jäkla bra. Så jag känner inte att jag är bra när det kommer till liksom combat. Eller vad man nu säger. Jag går inte runt och letar upp folk och försöker attackera dem. För att då vinner de typ alla gånger, you feel me? Jag attackerar bara om jag måste. Lite sådär, you feel me? Så min taktik när jag kör rank är att jag försöker hålla mig så undan gömt som möjligt. Så länge det går. Och försöka komma topp 10 då. För då går man alltid upp i rank, upplever jag. Även ifall man inte har tagit koll på någon så går man upp i rank. Så det är min taktik. Alltså nu går jag inte och gömmer mig i en buske hela matchen och sen går jag liksom. Eller jo, på slutet gäller när det typ är runt 10 eller färre kvar, då brukar jag gömma mig i buskar liksom. Om jag inte måste flytta på mig på grund av stormcirkeln. Men annars så går jag runt, men jag hänger liksom vid kanten av cirkeln ju, för jag är med där inte lika många hänger. Så brukar jag gå upp i rank. Så jag brukar inte gå upp i rank på att attackera folk. Så den enda jag tog koll på den här matchen var den som var näst sist här då. Alltså det, i femiden, alltså den, ja. Yay, intressant information, okej.
Ja just det, jag vill bara säga det då. Men Zero Billion är min favorit, okej. Men jag är på Diamond League där, kom jag till den här veckan. Jag vill att bygg rank och Zero Build rank, alltså jag vill vara typ lite på samma nivå. Det är därför jag spelar bygg nu istället, så att jag kommer upp till Diamond där också, okej. Yay. Så klockan är 13:46. Och jag har varit uttråkad. Det är dags att sitta och dega vid soffan. Sluta spela, kolla på telefonen. Dags att vara lite produktiv. Men vad går jag och gör istället? Försöker klämma 150 finnar som inte ens, som knappt existerar. Skitsamma. Och bara irriterar min hud istället. Jag känner mig lite kall nu, så jag har klätt på mig lite igen. Citronvatten. Nej, jag tänkte att jag ska sitta vid datan. Lite nu. Jag har lite jag kan göra på datan. Så det är, jag kommer nog sitta vid datan tills jag ska äta igen vid klockan 3-tiden. Ja, eventuellt så kanske jag städar också om jag blir uttråkad vid datan. Yay. Klockan är 15:10. Jag sätter mig ner och äter här igen. Oj. Citronvatten. Och ska jag spela tv-spel och käka en banan. Och det blev bara att jag satt vid datan innan. Okej, typ rensa datan lite och sådär. Femi, Femi. Ja. Så klockan är 17:30 och jag har städat en massa. Jag känner mig nöjd, produktiv. Sådär, och nu sista halvtimmen tänkte jag sitta vid datan. I alla fall, jag tänkte bara snabbt visa. Jag ska ju åka till Malins grav imorgon. Och detta är vad jag tänkte att jag ska ha med mig den här gången. Så jag ska sätta ner den här i marken. Ja. Alltså det var ju alla hjärtans dag den här veckan. Så jag vet inte om jag bara ska ställa ner. Alltså ja, så jag är lite sent ut. Men jag vet inte om jag ska sätta ner den här och låta den vara där tills nästa gång jag åker dit och sen tar jag med den hem. Eller om jag alltid ska låta den vara där. Jag menar att hjärta passar ju alltid. Men ja, jag får se. Okej, jag ska i alla fall ta med den och sätta ner den imorgon. Och så ska jag ta med den här lyktan också. Och ställa den vid hennes grav. Och sen tända alla ljus. Och hänga där lite granna. Okay. Jag köpte också den här blomman tidigare veckan till henne. Men sen typ. När jag var på väg hem så insåg jag bara. Det kanske inte. Alltså jag tycker det känns som en fin blomma som hade passat bra vid en grav. Men nu när vädret är som det är. Det regnar till och från. Var och varannan dag ju för mig. Jag tror inte det funkar att ha den här utomhus. Alltså det här är ju en inomhusblomma. Jag köpte den på Lidl. Men jag vet inte. Jag tyckte den såg så fin. Jag tänkte bara, åh den här skulle vara fin. På hennes gravplats. Men nu börjar jag känna att nej, den här kommer ju fyllas med vatten. Eller hur? Det kommer inte bli så snyggt. Så därför har jag ställt den här på hennes minnesplats istället. Men jag vet inte. En del av mig vill ta med den imorgon. Men jag kanske låter den vara kvar. Jag kanske låter den vara kvar här hemma, okej? Så klockan är 18:13. Jag ska äta middag. Citronvatten. Och samma som jag åt till lunch, fast prickig korv på båda nu, eller salami. För jag tyckte det var godare. Alltså jag kan tycka det är gott att bara äta bröd med smör också, men innan idag så ångrar jag att jag inte tog upp prickig korv på båda. och så ska jag spela tv-spel nu, som vanligt. Och sen funderar jag på om
Jag ska börja spela in gameplays igen. Jag har inte gjort det på ett tag. Jag vet att jag har laddat upp gameplays nyligen. Men det var, de gameplaysarna var inspelade i oktober och november tror jag. Så jag undrar om jag ska spela in det. Jag har inte lust med någonting annat. Jag vet inte vad jag ska göra annars ikväll. För min tanke är vid klockan 9 så tänker jag att jag ska kolla på film. Och det är väl det sista jag gör idag typ. Men så mellan, när jag har spelat färdigt. När jag har spelat färdigt och suttit klart med telefonen. Tills klockan 9 så måste jag göra någonting, okej. Okay? Så jag funderar på om jag ska spela in en gameplay. Det var, börja spela in när jag spelar tv-spel igen. Det var ett tag sedan. Okej, okay? Ja. Klockan är snart 8. Spelet som jag... jag snackade om att jag skulle börja spela in när jag spelade in... när jag spelade tv-spel. Och jag vill spela GTA. För att jag har spelat på flera år. Så det finns på PS Plus. Så nu håller jag på att ladda ner det nu. Men jag är världens långsammaste internet. Så det står att det är flera timmar kvar tills det blir färdigt. Så jag tänker, jag gör lite vad jag vill då. Så jag tänkte göra sånt godis. För jag har... ingredienser för det hemma. Bara choklad och puffat ris. Jag bara kör igång här. Alltså jag kommer ta den choklad jag har hemma. Vilket jag tror är ungefär 150 gram. Och så värmer jag bara det i mikron. Och så slänger jag i så mycket sånt där puffat ris. Alltså. I femi så det ser bra ut liksom. Och så klickar man bara ut det. Okej. Okay? Jag kommer inte följa det här receptet exakt. Det verkar väldigt enkelt att göra. Bara utifrån att veta. Vad det ska vara för ingredienser. Or whatever, okej. Okay? Så här mycket choklad jag hemma. Så mycket mörk choklad, två rader. Och halva den här 200 grammar. Så här har vi det. Jag slänger in detta i mikron. Alltså mikrar det försiktigt då. Så visar jag när det är smält sen. Hehe. Så här har vi det smält. Så jag tänker jag slänger i det här puffade riset då. Tills allt är täckt. Eller alltså att det känns som att det är en lagom mängd. Okej. Okay. Så jag bara hällde på. Och nu, alltså jag tycker det här ser bra ut. Jag borde inte slänga i mer eller? Jag tror det här är bra. Så jag ska klicka ut det på lite bakplåtspapper här. Och jag såg nu, det här är mitt sista bakplåtspapper. Jag var med att det var ganska nyligen jag köpte bakplåtspapper. Men jag bakade ju i och för sig mycket i december. Så det kanske gick åt. Snabbt ändå, okej. Okay. Så här blev det. Jag tror jag gjorde de första där lite stora. Alltså det spelar ju ingen roll hur stora man gör dem. Ja, de blev lite... De kanske inte blev så snygga. Men jag slänger in de här i kylen. Så tar jag några inför filmkvällen om en timme. Men medan så kommer jag slicka upp allt detta. Hehe. Så då, det var klockan... 21... 16. Och by the way, kolla min bakgrundsbild. Det är Malin och jag för länge sedan. Jag vet inte när den är tagen. Men visst är den snygg, kolla energin hon har. I alla fall, det är dags att ta någonting sist och äta. Jag ska kolla på film. Citronvatten. Malin börjar bli trött där borta. För innan ljuset har släckt sig. Det är bara ett tänt och det ljuset tippar jag på kommer släcka sig snart också. Japp. Den filmen jag ska kolla på blir denna. Don John. Jag är ganska säker på att jag såg den med någon kompis på bio. När den kom ut alltså. För jag gillade Josef Gordon-Levitt. Väldigt mycket tag. Det gör jag fortfarande. Men i och för mig när jag var... lite yngre, då kunde jag... Då hade jag mina idoler liksom. Då kunde jag fastna för folk. Lite lättare sådär. I Femi. Har jag några stora idoler nu? Nej. Alltså när man var yngre så satt man ju typ och kollade på bilder på nätet. Och så här, spara bilder. På typ kändisar man gillade och sådär. Och kollade på intervjuer och sådär. Det är inte alls samma sak idag. Alltså det kan vara kul att kolla på en intervju med någon... Jag gillar sådär, men jag känner inte att jag... Det var ett tag sedan jag fick liksom någon idol sådär.
Så att det blev att jag liksom under en längre period sitter och googlar nästan varje dag och kollar. Men jag har haft en sån period med honom, tror jag. Men den filmen är helt okej. Jag tror det är han som typ har gjort den filmen. Eller han är en av de som var med och liksom... Förutom att han spelar huvudskådespelaren då, så var han med och... Vad säger man? Typ regissör eller någonting? Jag vet inte. Jag får med jag tror jag såg den på bio och sen så har jag den på skivar också. Jag har sett den hemma. Men nu var det nog några år sedan jag såg den. Men jag får med att typ kolla på extra material och grejer. Det ska inte jag göra ikväll. Jag är redan ganska trött. Min plan är egentligen att gå och lägga mig klockan 10. Men jag ska ha filmkväll här ändå. Trots att jag är rätt trött. Här har vi... Ja, tallriken är inte smutsig. Den är bara liksom... Vi har målat på den. Här har vi... Mitt fredagsgodis. Hehe, hemmagjort. Hehe. Även fall det gick väldigt snett, lätt att göra och sådär. Jag vet inte, jag är glad över att jag har gjort detta. Jag borde baka mer och så. Am I right? Au, jag har bret mig i tungan lite. Ja, men jag tycker de blev jättefina. Men jag ska kolla på filmen nu. Det ska bli kul. Alltså de gör reklam för massa. Kolla, jag nästan att det typ allting och filmen har inte börjat. De gör reklam för massa... andra filmer. Okej? Okay? Oj, det är filmer. Jag känner inte igen någon av de här filmerna sedan jag har inte hört talas om de här filmerna sedan tidigare. Men det är massa kända skådespelare med i varenda film. Okej? Okay? Men jag tycker det är konstigt. Jag känner inte igen de här reklamerna överhuvudtaget. Trots att det här är en film jag har hemma. Jag har sett den innan. Brukar jag skippa detta eller? För det här tycker jag är lite kul. Det känns alltid gammaldags att det kommer så här... Det är klart på andra filmer. I och för sig, det gör det ju på bio också. Ja, jag skitsamma. Jag har nästan ätit upp allt med godis innan filmen börjar. Så då. Då är klockan nästan 11. Jag har kollat färdigt på filmen. Hur var den? Hur den var bra. Jag hade glömt bort en del liksom om handlingen. Kände jag speciellt liksom typ handlingen den andra halvan. Av delen. Nej men den var bra. Jag kände typ första halvan av filmen. Där kände jag att jag kom ihåg mer. Men samtidigt så... Jag vet inte om det är att jag kommer ihåg grejer från så här behind the scenes typ. Som jag sett tidigare. Och då är jag för mig liksom att det var... Alltså då kunde man få se klipp utan musik i bakgrunden. Jag vet inte, jag bara såg det framför mig typ när jag kollade på filmen. Att okej, nu har de bara spelat in den här scenen. Och sen så de bara, cut. Liksom, you feel me? Nej men det är framförallt typ den senare delen på filmen som jag har glömt bort lite granna. Och som jag tycker gjorde filmen... väldigt bra också. Okej. Okay. När jag såg typ första halvan så blev jag lite så här rädd. Jag blev så här, för jag har känt så med vissa filmer att som inte jag har sett på länge, att jag kan minnas när jag var yngre så tyckte jag att de var väldigt väldigt bra. Men sen vissa filmer som jag har sett nu på senare år känner jag inte en lika stark jag känner inte att jag får ut samma känslor från de filmerna längre. Eufemi kanske för att jag har ändrat som människa lite granna, Eufemi. Jag blir inte triggad av samma grejer helt enkelt alltid. Och så, det var så jag började känna typ i början av filmen. Jag kände att jag kanske tyckte filmen var bättre för sådär. För att som sagt, jag gillade ju skådespelaren väldigt mycket. För jag gör det nu också med Eufemi. Det kan liksom dra upp betyget lite grann. Och bara för att typ en speciell skådespelare är med i filmen, Eufemi. Och det var lite så jag började känna i början att... Nej, den här kanske inte... Jag kommer nog ge den här lägre betyget än jag gjorde förr. Jag vet inte vad jag gav den för betyg för. Men jag bara fick en känsla att det här... Den här filmen är okej. Men sen senare så tycker jag att filmen blev bättre. Och jag gillar slutet på filmen så... Jag ger den nog ändå typ 7 av 10, okej? Okay? Men jag ger alltid ganska höga betyg, tror jag, på filmer. Japp.
Nej, men jag är glad att jag såg den här filmen. Det var ändå en del som jag hade glömt bort sådär, och jag gillar slutet. Så ja, att det liksom blev en vändning i hans beteende sådär. Japp, i hans beteende. Men googla filmen själva då. Japp. Men nu är klockan 11. Jag känner mig ganska trött. Gud vad lagom den där gästningen kom från ingenvart. Just nu så ska jag bara sitta en liten stund med min telefon, tror jag. Kanske en kvart eller någonting. Inte så länge. Bara kolla igenom allt lite snabbt. Sen så ska jag göra mig i ordning, tvätta ansiktet, borsta tänderna och sådär. Och sen ska jag bara gå och lägga mig. För jag är faktiskt duktig när jag är ensam. Och vad den börjar vibrera till. Jaha, det var PlayStation. PlayStation-notis. Jag är duktig alltså när jag lägger mig i sängen. När jag själv i alla fall. När jag lägger mig i sängen. Så då kollar jag inte på mobilen. Alltså det händer enstaka gånger om jag verkligen ligger jättelänge och inte kan somna. Men oftast så tycker jag att det funkar bra för mig att somna. Jag somnar liksom inom 10 minuter, en kvart ju för mig. Så här är min sista tid nu här i soffan. Som jag får sitta med telefonen. Sen när jag lägger mig i sängen, då är planen att jag inte får ligga med telefonen. För det ska inte vara bra att göra det. Skitsamma. Förhoppningsvis så har jag inga problem att sova. Jag sover redan natten och jag är enkel för att somna. Men ja, det här var min vloggdag. Vad händer? Som sagt, jag har några dagar till. Jag ska vara själv nu. Min son ska ha sportlov den kommande veckan också. Så jag tror jag kommer få några dagar fler själv än vanligt. Men dagarna kommer se ut ungefär som den här dagen, okej? Okay? Imorgon kommer ju vara lite annorlunda då. Då ska det bli fint väder på lördag. Och min plan är fortfarande att jag ska åka till Malins grav och lägga dit lite grejer och kanske fixa i ordning de grejerna som är där nu, ljus och sådär. Ta bort något ljus som liksom Yufemi om det behövs, ifall Yufemi. Nej men ställa allting lite fint och sådär och tända ljus ska jag göra. Och så kanske hänger en stund också, men det tar ju 2 timmar att åka dit, sen tar det 2 timmar att åka hem. Och jag kan inte säga att det finns några toaletter på kyrkogården för mig. Och förra gången jag var där så svängde jag förbi Ikea. Jag kanske berättade jag det. Jag tvingade mig typ själv till att, fan Emma, nej, gå till Ikea nu. Alltså så här, efter jag hade besökt hennes grav, för att jag var så extrem kissnödig. Alltså jag kände att jag kan inte klara mig. Jag kommer inte kunna hålla mig ända till Vänersborg, för jag menar, när jag svänger förbi Ikea. Men jag har inga planer, jag har inte råd att svänga förbi Ikea imorgon, okej? Okay? Och jag vågar inte svänga förbi Ikea bara för att gå gratis på toa, okej? Okay? Nej, så att vi får se. Jag kanske bara svänger förbi graven och är där en liten stund. Skitsamma, jag ska inte filma det. Någon dag kanske jag tar med kameran och filmar. Jag är där, men inte imorgon, okej? Okay. Men i övrigt så kommer mina dagar se ut ungefär som den här dagen, tror jag. Förhoppningsvis lite mer filmande till videos här dock. Den här dagen gick ju, mycket av tiden gick åt till att jag städade min lägenhet. Nu filmar jag kanske inte mycket av det, men alltså, let me tell you, liksom över hela golvet här så var det liksom lite småleksaker och kläder och lite grejer överallt. Så det känns skönt att det är borta och att saker är lite mer på sin plats nu. Det kommer ge mig mer tid för annat under helgen, okej? Okay? Skitsamma. Märker ni hur jag drar ut på detta eller varför jag inte vill sluta prata? Ja, men det var min vlogg. Och förhoppningsvis kommer jag in i en rutin igen då jag spelar in vloggar lite mer regelbundet. Någon vlogg i månaden i alla fall. Okej, okay, till och med några kanske. Men lämna tummen upp om ni fann den här videon underhållande.
Prenumerera gärna på min kanal för att inte missa när jag laddar upp nya videoklipp. Följ mig på Instagram och TikTok, heter samma sak där, ensamt. Ha det nu så bra, så ses vi nästa gång igen. Hejdå!